Tjena, det är Hampus här igen och välkomna till del... Jag vet inte vad det blir för del, men i alla fall. Ja, jag har hittat en knapp. Tjoho! Den låg i den här. Jag gick igenom alla grejer, alla ugnar och alla lådor och allting en gång till. Och jag måste ha missat den när jag var sist. Jag bara gick igenom alla så här fort. Men i alla fall. Nu har jag en knapp i alla fall. Och det kanske blir lite enklare att komma igenom dörren. Eller dörrarna nu kanske. Så nu kör vi. Knapp. Kör. Kan du köra då? Ha all through. I'm so smart. Maybe. Ganska lågt tak här men det. Checkpoint. You can only sleep at night. What? Eller, jaha. Ja, det kanske man bara kan. Men, ska vi vänta kanske? För jag vill helst inte spana sådär. Men, skit i det. Vi kommer inte dö. Vi är inte så dåliga i alla fall. Så vi kör. Frågan är vad som händer om jag dör. Grillo Caves. Det är kanske att man typ går vilse om man är här för länge. Typ, eller någonting, jag vet inte. Här är det två guldgrejer. Oh, what? What the fuck? Okej. Okay. Alltså, jag vill nog ändå göra checkpointen. För jag känner verkligen att jag kommer... Att jag kommer gå vilse, men... Det är så här, jag spolar tills det blir natt. Så... Okej, nu är det natt. Med lite hjälp som ni kan se. Men i alla fall. Och okej, okay. Jag går ner och sätter checkpointen nu då. Så ska vi se vad vi kan göra. Gå fort här, typ. Okej. Okay. Let's sleep. Vilken mörk röst jag fick där. Nej men. Det är sådär, Tay Sunday. Men ja. Grillo Caves. Ja, det läste jag ju förut i och för sig. Men det blev bättre än nu. Men jag går ner hit då först då. För det var här jag tyckte först. Oh my god. This is so exciting. Ska jag hit eller? Så creepy. Antar att jag... Mm. Okej. Okay. Ingenting här. Här är det typ... Ja, det var jord var det. Tänkte det var något annat, men det var det inte. Och här finns det ingenting. Nej. Okej. Okay. Ingenting här heller. Nej. Okej. Okay. Men någonting måste ju vara här. Eller är det bara... Ja. Gå upp igen då. Det var... Och Ferdinand. Var bara att återgå till sin position under den saltiga korkeken. Det där sög. Okej. Okay. Men varför hoppade jag upp dit för? Am I retarded or what? Okej. Okay. Här. Ska göra ett nytt försök nu kanske. Med en bättre spak. Den sög balle. Den här kanske är bättre. Det var ingen spak här va? Nej, det var det inte. Då går vi upp hit istället. Ja. Där. Oh, what is this? Här är mycket grus ser du som. Ja. Ja. Oh my god, it's lava, bitch. Nej men, säg inte att det är parkour här nu bara för det. Men jag är bra på parkour. Så det är lugnt. Oh my god, skills. Okej, okay, nice. Jag gillar inte sån här parkour, men vad händer om jag dör? Förlorar alla grejer då? Det kan jag inte göra. Okej. Okay. Då så. Ska jag upp dit nu kanske? Eller ska jag... Okej, okay, det gick inte. Hit ska jag gå. Derp. Oh my god. Okej, okay. Ska jag på den nu då också? Okej. Okay. Och nu då? Ner dit. Oh my god. I did it. Så smart det är. What? Okej. Okay. Vad menar du med att gå dit då? Okej. Okay. Då går vi hit. Det finns ju bara en kvar då. Att välja på. Okej. Okay, vad är det här? Water. Mycket water. Och här är väl...
Vad fint, hörni. Jag kan inte gå dit, jag kan... Nej, det är bara en väg. Upp. This is the final test, säkert. Jag vet inte, men kanske. Spaka. Dörrarna öppnade sig. Men vad händer om jag trycker på den knappen då? Nu stänger de sig. Så trycker bara en knapp då alltså. Eller en spak heter det. Så här knapp förut. Är jag helt eller? Okej. Okay. Nu så. Och vad är det här nu då? Eller va? What? Okej, okay, vi ska göra en siffra alltså. Men... Eller? 3. 3. Okej. Okay. Den tänder den. Okej. Okay. Och vad gör den här då? Bort. Den. Den tänder den. Okej. Okay. Och den tänder den. Bara gör så här då. Typ hitta på någonting typ. Så. Så! Eller? Eller? Ah, vänta! Jag gjorde trean åt fel håll. Ja, oh, ibland är jag bara dum. Vad gjorde den? Jag gjorde ingenting där. Den ska vi ha på. Den ska vi inte stänga av. Den ska vi stänga av. Den ska vi stänga på med det. Och då är det borde vara den. Så, nu. Fel håll. Vad är det här nu då? Kvicksandslabyrint. Roligt. Så där. Inte alls svårt test, men ändå lite så kul att ha. Antar jag. Ja. Men va? What? Va? Men... Vänta, nej! Du men... Åh, skämtar du med mig? Okej, okay, vi måste alltså hinna bort alltså. Åh oh, shit, jag kommer aldrig klara det här. Åh oh, shit! Nej! Jag kunde ha klarat det, men det gjorde jag inte. Bara försöka igen. Hör du, Ferdinand? Ska du inte leka med de andra tjurarna? Just det, men kan ju trycka på den här tjej. Nu går det lite bättre, känner jag. Så, nu så. Öppna dig! Yes! Haha! Redstone! Okej. Okay. Okej! Okay. Var det allt, eller? Ska jag bara ha redstone? Men... var det allt, eller? Men vad... Va? Jag hatar när jag får otillräcklig information. Ska jag bara gå nu, eller? Nej, men vad gör jag nu? Jag ska inte sätta ut den där. Lägga den här. Så att jag inte har sönder den mer. Men vänta nu. Eller vänta nu. Det fanns ingenting mer här uppe. Ingenting här. Nej. Jag tror inte så. Och här var det slut. Okej. Okay. Jag antar att jag är färdig här då. Men. Ska jag bara... Ska jag bara gå tillbaks nu då, eller? Eller hur det... Ja, jag går tillbaks då. Det var någon som typ bytte redstone mot någonting här för mig, men jag vet inte. Om det bara är jag, eller om det är min vidskeplighet. Nej. Får hitta den personen som bytte det då. Se om jag får någonting för det. Du till exempel. Nej. Här var det väl ingen, hör för mig, nej det var det inte. Okej, då ska vi se. Här var det någon ändå, här uppe eller någonting. Han som är absolut inte hade någonting att gömma i hans hus. Nej, du gav redstone, det var lite fel. En finns det hopp, en finns det hus. Okej. Här nere var det ju ingen.
Här var det väl ingen här för mig. Kanske någon här uppe vid henne. Här var det en. Arthur. Nej. Okej. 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 Blacksmith. Nej. Ingenting här. Nej. Alltså det är lite så här, lite... Man får tänka efter lite. Jag har alltså... Vi har redstone och kol. Vad kan vi ha redstone och kol? Jag fattar inte det. Här har jag inte varit. Nej. Nej! Jag åker väl tillbaka hit då antar jag. Se vad som händer. Det är så jobbigt när man inte vet vad man ska göra med det. Men... Sånt är livet. Sånt är livet. Oj, lag. Sjukdarsan World. Och det var där jag kom ifrån. Vad var det här uppe? Men det var ju också här jag kom. Eller vad? Jo. Eller? Eller what the fuck? Det var inte... Har jag varit här verkligen? Nej. Vad är det om jag går in hit då? Kommer jag tillbaks då till huvudvärlden kanske jag gör? Jag vet inte. Crazy Portals. Och vad är den här då? Samma ställe förmodligen, men... Mamma. Ja, det var samma ställe. Men hur ska jag få upp den här dörren egentligen? Gå tillbaka hit då. Nej, vänta. Jo. Jo, det gör vi. Okej. Gå upp hit. Gå upp hit. Här vart det ingenting. Här vart det ingenting. What? Ah, ja. Och det har varit ingenting. Nej! Alla hade mig till på igen. Men det gör ingenting. För jag har redan varit här en gång. Och det var det skitrummet igen. What is the point with this? Jag ser ingen anledning till hur... Vad kan man göra med redstone och kol egentligen? This is nerve-wracking. Lab. Ingenting med den här. Jag kan göra någon potion eller någon slag eller någonting, jag vet inte. Jag har inga flaskor så det går inte. Det skulle jag inte. Nej hörni, i alla fall. Jag får avsluta delen här. Igen. Och jag lovar, nästa gång då ska vi nog hitta lösning. Men, så jag undrar, vad kan man göra med de här? Den och, oj shit, den och den. Jag får säga adjö. Men vi syns i nästa del. Som blir någon del, som jag inte vet vilken del, men det blir en del. Så, hej då.